Läget, Kevin här. Ni tittar på Eskil Speed. Skorna är knutna och kepsen är på. Så let's go! Här kommer veckans nyheter. Det har minst sagt varit en oförutsägbar vecka. En internationell cyberattack. Trump lyckas delvis med sitt inreseförbud. Sverige fick sin första kardinal i katolska kyrkan. Tyskland sa ja till samkönade äktenskap. Och fotbollsfamiljen Ronaldo fick tillskott av två små tvillingar. Men vi börjar med nyheterna om Johan Gustafsson. Johan Gustafsson är en fri man igen. Efter 6 år i Mali är Johan Gustafsson fri. Under kvällen kunde han återförenas med sin familj. Det meddelade Expressen i måndags. Utrikesminister Margot Wallström bekräftade hans frigivelse på Twitter 15:25. För några dagar sedan satt jag ensam och isolerad i Sahara. Idag sitter jag här tillsammans med min familj. Jag är hemma. Jag mår bra. Jag mår bättre än bra. Och skägget, det behåller jag tills syskonbarnen får ta hand om det. Tack. Det var 2011 på en restaurang i Mali som han blev kidnappad av Akim, en nordafrikansk gren av Al-Qaida. Sveriges regering har tillsammans med flera länder och organisationer arbetat för Johans frihet. Sveriges policy är att inte betala lösensummor. Till slut fick man utdelning. Eller? Många spekulerar kring hur frigivelsen gick till. Antingen gav Akim upp efter 6 år när ingen lösensumma kom. Eller så har Sverige betalat direkt eller indirekt med hjälp av mellanhänder. Pengarna skulle då antagligen komma från budgeten till Mali. Eller så är ett fångutbyte. Svensk mot en terrorist. Det är dock bara spekulationer och inga bekräftade uppgifter. Nu över till de brittiska öarna. Klirr i kassan för Nordirland. Theresa May har lyckats skapa en minoritetsregering efter förhandlingarna med DUP, det största partiet på Nordirland, men ett av de mindre i parlamentet. DUP är ett mycket konservativare och religiösare parti än det konservativa Tory. I förhandlingarna krävde DUP ett ökat ekonomiskt stöd. Enligt BBC och SVT ska det röra sig om 1-2 miljoner pund. Härnäst, en titt på vädret. Brommapojkarna förlorar. LFC segrar. Över till herrfotbollen och Superettan. Efter en lång segersvit förlorade serietan Brommapojkarna mot Trelleborg. Matchen slutade 3 till Trelleborg som klättrar upp till en sjunde plats. Medan Brommapojkarna förblir etta i serien på 34 poäng. Tar vi en snabb kik på Damallsvenskan så leder LFC. Linköpingslaget har 30 poäng efter 11 spelade matcher. Snapchat stora flopp. Snapchat, en av de senaste sociala medierna, har nyligen kommit med en minst sagt konstig uppdatering som ger möjlighet att se exakt vad andra använder är. Dessutom kom också spökläge som ger möjlighet att själv undvika att bli sedd i appen. Kritikerna menar att uppdateringen gör lättare för stalkers och våldtäktsmän att hitta och närma sig sina offer utan att synas i appen. Vi rundar nu av programmet här. Med bilder på Ronaldos nyfödda änglar. Tack för att ni tittar. Vi ses nästa vecka. Ha det!